Donc, allez, on sera en rappel. On vit un homme. Och så kollar jag så att de ligger ungefär på anläggningsytorna. Då är jag rätt nöjd. Drar ihop dem och sen så... Sätter stopp skjultarna. Ja, så att de inte ska... Ja. Och säkert publik nu. Ja, det är ingen fara. Kamerauttagning också. Och sen så lägger jag den där. Och inte tänka mer på att det är tungt och jävligt. För det, Nej, det kommer att vara. Vi lånade Mattias äldre igen. Sen så in med den. Ja. Och då är det demonteringskonan. Ja. Och sen så bör man inte spela den 100% för du vill justera den här lite grann. Ja, just det. Ja. Det är väldigt bra det här, man är ju specialgjort för det. Det är fantastiskt bra. Så. Ja. Då brukar jag hålla den här som en pistol. Ja. Det är också smider. Så nu håller den där. Han har ju lagt den tvingan alltså. In med den. Ja. Och nu försöker jag inte anstränga mig för mycket för att det är tungt som det är. Ja, det är det. Mattias har en större, äldre version. Jag kommer hem med vina och te. Men vi kör nu, så sa vi om det... Ja, det är så vi sa. Det gjorde han lite förarbete. Och där är det botten. Ja, det har jag.